Så här ser den ut just nu. Jag vet inte hur bra man ser. Men jag tror inte den kommer glänsa så här mycket efter imorgon, men vi får se. För nu den shine bright like a diamond. Välkomna till en ny video. Det här kommer bli en lite speciell video för jag har ingen aning om hur resultatet kommer bli. Jag har aldrig rengjort ett MC-ställ. Jag har gjort lite research, läst lite vad folk har skrivit på forum och på nätet. Så vi får se hur det här går. Antingen blir det bra eller så går det rätt åt skogen. Men det finns bara ett sätt att ta reda på det. Det är genom att testa. Och jag har köpt lite grejer. Jag har fullt mobilen i grejer. Jag vet inte om jag glömt något. Men är det någonting jag gör fel eller ni gör annorlunda som funkar bra, kommentera gärna nedan så hjälps vi åt. Jag var inne i Höx, en hästbutik, för att de har väldigt bra läderprodukter. Så det jag har köpt är lädershampoo. Glycerintvål heter det här. Glycerin Leather Soap. Den kostar 99 kronor. Läderbalsam kostar 89 kronor. Och sen köpte jag två svampar, men jag tror jag bara behöver en. För 7 kronor styck, 14 kronor. Och sen så köpte jag en bomullshandduk, en vit, bara för att se hur mycket smuts som avlägsnas, för 15 kronor från Jysk. Och sen hade jag lite tvål hemma och en borste. Och det här är för skorna, alltså MC-skorna. För de här tänker jag är jag inte så jätterädda om. Tänker gå på lite med vatten, tvål, borsta igenom det, dra upp det, torka av det. Och sen lägga på läderbalsam, den här efteråt. Sen så bara tog jag en hink med lite ljummet vatten. Och jag tror det här är allt du behöver. Apply soap generously onto the leather to be cleaned using a damp, fuktig svamp. Okej, apply soap generously. Så generöst. Jag vet inte om jag ska handskar. För det står så här, if skin irritation or rash occurs, get medical advice attention. YOLO. Okej, det laddrar upp fint. Men vi speedrampar. Shit, ser ni mycket speed? Mycket smuts det kommer. Men jag lyssnar på lite musik och rengör hela jackan. Och sen hoppar vi på byxorna. Men jag tänker göra så här runt hela. Det står att man ska låta det torka och sen gently dry it off. Och det torkar ändå rätt snabbt, så jag börjar bara liksom. Jag kan ändå se att det är en del smuts som avlägsnas och jackan ser redan liksom bättre ut. Vissa svettas ju en del, min jacka luktar ingenting, alltså jag duschar ju regelbunden. Gå in i den här butiken och fråga liksom vad om de har något mot lukt. Jag hänger upp den på en galge och så lägger jag den och låter den torka lite. Jag vet inte om man kan se skillnad redan nu på tvålningen. Men i alla fall, jag hänger upp den och sen låter det här torka lite och går på byxorna. En annan grej är att min jacka och byxor har lite så här textildelar. Jag rengör inte det med svampen. Jag låter bli och läder balsam, för det här är inte läder. Så jag undviker de områdena. Men ja. Inga konstigheter, vi fortsätter. Dags för lite musik. Jag kommer ta ner skorna till badrummet och rengöra dem. Jag orkar inte ta med kameran och ställa upp och hålla på där. Men det kan jag bara ta en borste. Den här jag köpt från typ Stadium eller något kanske. Lite tvål. Ja, ni fattar grejen. Lite lätt och sen kommer jag torka av dem. Skorna är rengjorda, tog typ 5 minuter där. Ska bara torka av dem lite. Alltså redan bara efter lite borste och diskmedel, alltså, så ser de mycket bättre ut. Använd inte för grov borste, den där borsten är ganska mjuk. Och sen de här är vattentäta. Lägger dem på balkongen och låter dem torka. Och sen smörjer vi in lädret medan så. Lädret känns relativt torrt. Och jag vet inte om jag ska använda. Jag kör nog på svampen, en ny svamp för att smörja in det läderbalsamet. Applicera ett tunt lager, så vi börjar med lite då. Ja, det funkade bra med svampen faktiskt.
Och det doftar gott. Men man kan se, jag har smörjt in hela jackan. Nu ska jag smörja in byxan. Och den, ni kan ju se, den är mycket torrare. För jag har inte smörjt in den än. Men jag tror inte den kommer glänsa så här mycket efter imorgon. Men vi får se. Ser ju fan bättre ut än när jag köpte dem. Då har jag hängt upp jackan och byxorna efter att ha smörjt in dem med lite läderbalsam. Nu ska jag smörja in skorna och sen låta dem också torka över natten. Så vi får se imorgon, tror jag, hur de blir helt enkelt. Yes, men då har läderbalsamet typ torkat lite, typ 1-2 timmar. Jag är faktiskt riktigt nöjd. Det luktar gott. Det ser väldigt bra ut tycker jag. Men jag tror nog det kommer se lite bättre ut efter några dagar när det har marinerat in i lädret. Men hoppas ni gillar videon. Lämna gärna en like, lämna gärna en prenumeration. Jag tog också en tandborste och rengjorde typ de här delarna. Vissa ställen så var det lite svårt att komma in där med tandborsten, så var det ganska bra. Så det kan jag rekommendera och känns väldigt bra också. Alltså. Men det var allt för mig den här gången. Kommentera gärna om ni gör annorlunda och vad som funkar för er och vad som inte funkar. Men ha det bäst. Vi ses när vi ses. Alltså jag blir sugen på att åka, men nu filmar jag lite dagen efter. Läderbalsamet har hunnit torka. Så jag har lampan här. Jag vet inte om ni kan se, men jag tycker det blev riktigt bra faktiskt resultat. Ser mycket renare, lädret ser mycket hälsosammare ut, det är mycket mjukare också. Den glänser inte lika mycket, men det är i alla fall en dag senare. Peace!